God morgon internet! Eh, en sak idag ska handla om Hololens 2. Eh, om du följer mig så vet du att jag är inte är överdrivet förtjust i vad vi är idag med, med VR, eh, headset och så vidare. Men jag vet ju att jag kommer att behöva ge mig så småningom. I synnerhet när vi rör oss bort ifrån VR och vi börjar prata om det som Microsoft pratar mycket om här nu med augmented reality eller mediated reality eller mixed reality. De här nya, det här nya alltså Holo, Hololens kom väl i sin första version för två år sedan ungefär. Och nu släpper man då den andra versionen här. Och nu är man glasklar att det här handlar om en, en företagsprodukt. Och framförallt så riktar man sig till, till det vi brukar kalla för blue collar eller, eller First Line Workers. Alltså de som står och jobbar ute på ett golv eller som jobbar med maskininstallationer eller så vidare. För att, Resonemanget här är att när du sitter vid ett skrivbord så är det ju relativt enkelt fortfarande att fälla upp en laptop och ha en skärm framför dig och arbeta med den och sådär. Men om du är ute och arbetar med händerna, du är rörlig, så funkar inte riktigt det gränssnittet, det interfacet. Och då är då tanken att man ska ha de här glasögonen på sig istället, det här headsetet på sig istället. Och då handlar det mycket om att göra det lättare och bekvämligare, vilket man har åstadkommit. Det handlar mycket om att göra själva upplevelsen trevligare genom att man breddar synfältet. Vilket man har gjort här. Du har alltså ett dubbelt så brett, om vi ska kalla det för HoloLens-synfält, som du hade i det gamla kittet. Det betyder att den här argumenterade eller blandade upplevelsen, får du inte bara i en liten smal del av ditt synfält, utan du får det i en större del av ditt synfält. Vilket naturligtvis är jätteviktigt om du ska kunna arbeta med händerna och göra saker. Jag tycker ni ska gå in och titta på specifikationerna på den här och kanske drömma om att köpa en sån. Man pratar om tusen dollar när den väl kommer att börja säljas. Man pratar också om prenumerationsmodeller på runt 100, 129 dollar i månaden och så här. Men allt det här kommer vi ju att liksom bevaka efterhand som det händer. Det är mycket som är oklart där fortfarande. Men en sak som jag tycker är makalöst fräckt med det här, det är att, ni vet när jag har pratat om night vision i, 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 i Pixel alltså i Googles ny kamera, om vi ska kalla den för det. Som alltså jobbar med computational photography på ett helt nytt sätt. Det handlar inte bara om att försöka analysera pixlarna och göra dem ljusare och mörkare och i rätt färg och så vidare. Utan det handlar om att du kontextualiserar innehållet i bilden. Om du vet att det är en soffa du tittar på där så, så kan du bildbehandla på ett annorlunda sätt än om du tittar på en stol eller om du tittar på en hund eller om du tittar på en människa. Och Den principen, den, den har man med sig in här nu i, i Hololens också. Vilket betyder att när den då ska tolka din, din omgivning, din verklighet, försöka avgöra var är den här bokhyllan eller var är den här maskindelen som jag ska arbeta med nu? Trycker jag in, alltså den, den, skapar, en, den skapar en uppfattning om hur rummet ser ut. Inte bara då som sagt rent, rent spatialt utan, utan på riktigt kontextuellt. Och Det här ger ju helt nya möjligheter att, att skapa och förhöja den här upplevelsen. Eh, jag tänkte faktiskt inte säga så mycket mer än så idag utan det här är ett, ett imponerande bygge från Microsoft. Den är fullspäckad med sensorer, den har Intressant batteritid, den verkar vara ganska trevlig att bära. Tekniken, en sak som ni ska titta extra på det är den här tekniken för att projicera den här, den här äm, äm, <fälska> falska verkligheten för dig och, och blanda den med den riktiga. Hur man arbetar där med en enormt intrikat teknik för att få det där att funka på ett sätt som inte ska belasta ögonen och, och uppleva så verkligt. Ja, det här är, är jättespännande och jag kommer att hårdbevaka detta från och med nu. För att precis som med, med och RICULUS Swift och med alla de här eh, prototyperna, får vi väl nästan kalla dem, som finns på det här området. Så känns det nu som att vi börjar ta klivet ut i produktion på riktigt. Och det är ju inga småspelare bakom. Microsoft, Facebook, ni vet, de är ju där. Va? Så ögonen på detta nu. Det här var en sak idag med mig Joakim Jardenberg om HoloLens 2. Gå iväg och, och ägna en stund åt att läsa på och fundera på tillämpningar om det idag. Så, så ses vi imorgon igen.